45, 60. 26, halv 0. 4 plus. Sten ytter. 100. 4 minus. Det är vänster 5 minus. Öppnar. 26, 80. Vänster 4, 50. 26, 12. Ytter något, 40. Vänster 3, pass upp, steg inne, 40. 24 plus, halv lång, 40. Vänster 5, 80. Vänster 5 minus, 40. 24 plus, 150. Vänster 4, 40. 24 minus, 40. Vänster 4 plus, halv lång, 40. 25 minus, det är 100. 25 minus, det är vänster 4 plus, sten hinner. 25, vänster 5 minus, 60. 26, 50. Vänster 6, 50. 25 minus, 100, 50. Vänster 5, halv gång, 50. 25, vänster 5, 25. I'm